Programmet presenteras i samverkan med Lysekils kommun, Heller juridik i Trollhättan, Gullmarstrand hotell och konferens och Träningsverket i Sisjön. Välkomna till den femte upplagan av Gullmarstrand Classics of Champions här i Lysekil. Det här är ju en lite speciellt fenomen i svensk tennis, eller hur, Björn Hellberg? Jo, det är det verkligen, och publiken njuter i fulla drag av att få se dessa klassiska tennisprofiler. Här vimlar ju av segrare på ATP-touren, det finns Davis Cup-stjärnor och de spelar fortfarande förbluffande bra tennis än idag. Hur är det för dig att komma hit och få återuppleva de här gamla stjärnorna? Nostalgin flödar här. Jag har ju sett alla dessa spelare i andra sammanhang under flera år. Och det är härligt att återse dem. Och det är också kul att påpeka att entusiasmen är inget fel på. De vill vinna lika mycket idag som de vill vinna under storhetstiden. Ja, här ser vi en duell mellan Henrik Holm och Magnus Gustafsson. Magnus i svarta kläder och Henrik i ljus tröja. Nu är vi inne i matchen mellan Magnus Gustafsson och just Henrik Holm. Henrik längst bort. Magnus står närmast kameran. Och det är Henrik som sätter bollen i nät. Magnus servar. Backhand. Och en forehand från Magnus. Magnus Gustafsson som ju har varit oerhört framgångsrik i sin tenniskarriär. Har ju också varit i final de senaste åren. Servar igen. Och en perfekt stoppboll. Bollen går ut. Och så är det matchboll för Magnus Gustafsson. Driver på med sin backhand. Och där vinklar han in matchbollen. Vi har under dagarna här sett delar av Färjestad BKs klubbledning, till exempel Håkan Lob, Thomas Rundqvist, Mikael Lund med flera. Hur kommer det sig? Ja, de bjöd upp till dans och frågade om de fick vara med och hjälpa oss lite grann med arrangemanget. Först så förstod vi inte riktigt vad vi skulle kunna hitta för gemensam nämnare, men vi har väldigt många gemensamma nämnare. Så att det känns väldigt bra att få med dem. För det är en styrka att ha med Sveriges största idrottsförening. Som Färjestad trots allt är. Med vår lilla förening. Då Gullmarens Centergård. Så det känns bra. Kommer de med i framtiden också? Jajamensan. De kommer med i framtiden. Så det kommer att hända mycket i höst. Vi kommer att möta med dem och vi kommer vidareutveckla. Och de kommer att hjälpa oss. Så att vi också kan gå vidare. När får vi se Håkan Lob mot Magnus Larsson i finalen? Det lär du nog aldrig få se, men du kan få se om kanske spelar dubbel innan någon final. Eller? Och det fick vi uppleva direkt. Anders Järry längst bort, Mikael Lund Färjestad, Håkan Lob Färjestad och Mikael Pernfors närmast som fintar med serven. Och Järry i nät. Ja, det här var en vänskapsdubbel som bjöd på många fina bollar. Lob till Lund. Pernfors, Lob, Lund, Lob och ut.
Och så är det dags för Pernfors att serva igen. En specialare som vanligt. Jarryd mot Pernfors. Men bollen ut. Pernfors igen. Och den här gången bakom ryggen. Till Lund. Pernfors. Och en ett. Mikael Lund servar mot Håkan Lob. Pernfors bakom ryggen. Åh, men den hinner Pernfors den också. Och det gör Jarryd också. Och sen stoppboll. Och Pernfors nästan upp på läktaren men slår in bollen. Ja, allting roligt har också ett slut. Nu är det en matchboll. Lob. Lund. Jarryd. Lob. Och bollen är nät. Och det blir Anders Jarryd och Mikael Lund som vinner den här uppvisningsmatchen. Anders Jarryd och Mikael Lund segrar alltså till slut i den här uppvisningsmatchen med siffrorna 16-14 över Håkan Lund och Mikael Pernfors. Ja, så tittar vi på match mellan Niklas Kulti och Tim Wilkinson. Och det är Kulti som vinner den poängen. Kulti servar på nytt. Stopphåll. Kulti fram. Men då är hela banan fri och Wilkinson vinner den poängen. Så det är Kulti som servar igen. Wilkinson svarar med en backhand. Och där vinklar Kulti in bollen och vinner poängen. Och bra väder på lördagen men desto sämre på söndagen gjorde att semifinalerna fick spelas inomhus. Här är det Niklas Kulti längst bort mot Christian Rud. Christian som ju är en utpräglad grusspelare. Men visar också att han kan spela inomhus. Kulti servar igen. Och enkelt i nät utav Rud. Turar och Rud som vinklar in bollen och vinner poängen. Så det är Kulti som är närmast kameran. Servar. Kulti går på nät och får till en stoppboll. Ja, publiken följer ju med in i hallen här. Men Christian Rud visade ett väldigt bra inomhusspel. Även om Niklas Kulti bjöd på väldigt bra motstånd så spelar sig Rud fram här till ett avgörande i matchen. Och nu är det matchboll för Christian Rud. Och på nät. Niklas Kulti missar och Christian Rud är för första gången klar för final.